dö av det där terpentinet. Det gjorde min själ min med. Och här kommer nu bilen med de två gamla härliga stjärnorna. Svensk films största kvinnliga filmstjärnor genom tiderna. Nämligen Sickan Karlsson och Anna-Lisa Eriksson. Och vi skyndar oss fram till bilen för att höra vad damerna ska göra på denna klassiska mark. God dag mina damer och herrar. Vad ska ni göra för någonting? Ja, vi kommer hit för att prata lite om Seniorchansen. Och vad är det för något? Jo, det är ju en tävling med seniorer och seniorito, vet du väl, på Skansen. Vilka är det som ska vara med? Anna-Lisa och jag ska ja, ju vara ja, med. Ja, och sen gästartist. Vem då? Lasse Lönndahl. Ingen mer som ska medverka? Ja. Sven-Idar. Ja. Han är vår underbara kapellmästare. Ja. Ingen mer som ska medverka? Nej, inte det du. Jo, Uffe Larsson. Ja. Jag får glömma. Vad det nu ska vara bra för? Ja, det Uffe. Kan man fråga sig. Tack och hej. Tack och hej då. Det blir kul det här. Seniorchansen. Pingstafton. Lördag i kanal 1. Nästa lördag. Kommer ni ihåg The Toots and Poots Twins? Gamla kära bekanta från svenska ord. Toots Tillemans och Per Rådström. Året var 1963.